Ja, Adam Carlén, en första halvlek som är väldigt bra. Den har marginalerna på er sida också. Viktigt mål för er. Vad säger du om den halvleken? Jag tycker första halvlek är bra. Där gör vi det där vi har snackat om, att vi ska ligga lågt och göra det jobbigt för dem och hålla dem utanför. Och där tycker jag vi är starka, och sen finns det ytor och kontra på dem. Och där skapar vi några halvlägen med lite mer marginal, så hade vi kunnat göra något till. Men sen får vi ju lite marginaler på våran sida där på målet. Så det är väl ganska rättvist med 1-0 efter första, tycker jag. Sen pratade vi om det i halvlek, att vi ska hålla ut först. Vi visste att de skulle kliva ut hårt, och lyckas tyvärr inte med det. Och då har de bra sen att trycka på, men en riktigt bra kriginsats av hela laget och hålla ut och ta en stark poäng borta mot Elfsborg. Extremt lång paus, 35 minuter. Påverkar det på något sätt? Ja, men det är lite man kommer ut i rytmen lite, man blir lite kall och så det är. Men det är samma för båda, så det är inget att snacka om så. Men sen krigarinsats, det var ganska grinigt på plan också. Hur var känslorna? Ja, men det är inget överdrivet, det är så det ska vara. Det är derby, det ska smälla, och sen tycker jag att Glenn gör det otroligt bra. Håller en riktigt bra nivå, man märker att han är ett snäpp högre än de andra. En bra nivå, det får smälla, men det är ändå inom en rimlig nivå, så ja, kul match att spela. En poäng, ni behöver alla poäng ni kan få, men det är kanske en bonuspoäng här i Borås. Jo, så är det ju också, men sen när vi får 1-0, då tycker jag vi ska kunna reda ut och hålla ut och kanske såra någon mer gång lite bättre. Men det är ändå som du säger, det är en stark poäng borta, men man kommer inte jättelångt på enpoängare alldeles, så det gäller att vi börjar plocka trepoängare. Vi börjar redan nästa match, tänker jag.